Välkommen till Sopskolan. Vänta här nu. Vad la jag i påsen egentligen? Titta här. Tidning går att återvinna. Aluminiumfolie går att återvinna. Bok går också att återvinna. Till och med den här tröjan går att återvinna. Går allt att återvinna? Ah, kanske inte allt. Den här lägger vi tillbaks i påsen. Hård plast. Nej, nej, nej. Textilskor. Metall. Brännbart pappträ, impregnerat trä, vellpapp, brännbart, nej, plast, nej, brännbart, brännbart! Det finns ett ord som vi bör glömma. Och det är brännbart. En sån här begagnad fin tröja kanske man slängde i brännbart förr. Men nu finns ju inte brännbart. Nu slänger vi den i textil så blir det nytt tyg. Eller så säljs den till någon som inte har en sån här tröja. Diskborste. Hårdplast. Det här är lite nytt på tippen i Kil. Man kan slänga tidningar. Det har jag ju här. Och även böcker kan man slänga. Pocketböcker. Och här har jag en med hårda permar. Men då får man göra så här. Och pärmarna som blir över, de slänger man i specialavfall. Men vad gör vi med den här? Ja, en sån här leksak utan batteri, men som innehåller fler olika material som både plast och metall, den går faktiskt ner tillbaka i påsen. Så, vad har vi kvar här då? Ja, vi har lite bakplåtspapper, kuvert, vi har tops, vi har dammsugarpåsar och så har vi en blöja där nere också, men den tar vi inte upp. Men titta! Hälften är borta, bara för att vi har sorterat bort sånt som kan återvinnas. Det här är ju bra för både miljön och ekonomin. Flera hundratusen kronor per år sparar vi i Kil genom att göra på det här viset. Bra va?